Nej. Åh, så gott det hade varit. Ja, så mumsigt. Det är så mumsigt med pannkakor. Ja. Vill du smaka lite? Tycker du att det är gott att du vill smaka lite? Är det mumsigt? Det luktar så gott, säg. Åh. Låt det lite vara på läppen sådär. Nej. Lite där. Inte titta på maten. Nej. Åh, vad du är duktig. Inte titta på maten. Varsågod. Lite försiktigt. Varsågod. Ta fint. Varsågod. Bra. Duktig. Är du duktig?